Varför kan du inte följa med till Finland? För jag har blivit pappa. Jag har ett ansvar. Pappa? Ja. När hände det här? Igår. Kolla. Världsförälder? Mm. Just det. Ja, men då kan du ju åka med. Kan jag? Ja, dina ungar är spridda över hela världen. Du kan jobba i baren precis så mycket du vill. Det är sant? Ja, det är pröjsat och klart. Så du menar så att jag kan åka till Finland? Absolut. Kom hit. Grattis. Världens bästa pappa. Vill du ha något? Ja. Du är brombrandsläckartrumpet. Chip och välkomna till Hike. Idag ska vi prata om föräldrar, men inte vilka föräldrar som helst, utan världsföräldrar. Nu har vi varit på Tenga i 47 långa dagar. Det har varit varmt, det har varit tufft. Nu återstår bara två deltagare. Nu är det final. Nu är det bara du och jag, Kent. Bara du och jag, Martin. Tänk på att det finns folk som har det så här nästan jämnt. Du vet, ingen mat och inga riktiga hus att bo i. Mår det tufft? Tänk på det jämnt. Det är därför jag är världsförälder. Är du? Det vill jag också bli. Då lovar jag att du får vinna på Blankan. Du är snäll du, Kent. Man blir det när man är världsförälder.